Ja, hej och välkomna till Sportsnack. Idag är jag att träffa Kungsörs IBK och spelarna Ronja Pettersson och Fanny Persson. Välkomna till Sportsnack. Tack. Berätta lite om inledningen av säsongen. Jag tycker den har varit väldigt positiv och bra. Sammanhållningen har varit väldigt bra just nu. Vad är det som har varit bra? Ja, det är ju våran trupp är bra. Vi har bra spelare och vi är ganska många och sådär. Så det är roligt i år faktiskt. Hur tycker ni det har gått då? Det har gått både bra och dåligt. Vi har vunnit 2 tror jag. Sen gick det väl inte så jättebra mot Rönnby. Vi förlorade med 12-3. Men annars så tycker jag det är väldigt bra. Beskriv årets lag. Ja, jag tycker vi är en stark trupp. Alltså, vi har många spelare som kan spela på alla positioner. Så det tycker jag är jättebra. Vad är största skillnaden från förra året? Ja, jag tycker att vi i allmänhet är många fler och de flesta är positiva, tycker jag, i laget. Vill spela liksom. Ja. Har ni fått någon bättre spetskompetens, om man säger så, från förra året? Ja, det, jag tycker främst de vi har fått från Köping. Amanda Andersson och Becka och de här. Jag tycker de har tillfört väldigt mycket. Mm. Vem är det som gör flest mål i laget? Ja. Vem är målskytten, om man säger så? Amanda är målskytt och jag. Vem är det som hörs lite extra på planen? Både positivt och negativt kan ni göra. Diana Karlsson, hon hörs en del. På vilket sätt då? Ja, hon gapar mycket. På väldigt hård och tacklas och så gapar hon på domarna lite så. Okay, så det är mer negativt då kanske? Ja. Och på den målvakt. Men tänder man till liksom man har en sån spelare på, i laget? Ja, det gör man väl. Det tycker jag. Jag tänkte att ni skulle beskriva själva som, eller varandra ska ni få, som innebandyspelare. Titta, Ronja, du kan ju få beskriva hur Fanny är som innebandyspelare. Fanny, hon är vår kapten. Hon är väldigt, alltså hon har väldigt bra spelförståelse. Och jättebra stark back. Så det tycker jag hon gör jättebra. Men hon ska faktiskt spela lite center kanske. Får vi säga det förresten? Oj. Nu har ni gjort det då. Och Fanny, kan du beskriva Ronja lite? Ronja, hon ger alltid alla situationer, gör väldigt mycket mål och ja, har alltid viljan att spela på alla matcher. Peter Skogsberg sa ju att du är en slitvarg, stämmer det? Oftast, tror jag det. Men så du håller upp laget också. Vad menar han med det? Liksom att det är du som håller upp laget? Ja, det har jag liksom inte tänkt på. Men jag försöker prata med alla och ja, vara glad och så. Du är kapten. Har du alltid spelat i Kungsör? Ja. Varför började man spela i Kungsör? Ja, främst var det för att jag alltid har bott där. Och sen just nu kan jag inte tänka mig någon klubb. Men vad är det för speciellt med Kungsör? Ja, det är bra tjejer som spelar här. Sen är det bra hall och nej, men det är bra liksom. Jag vet inte, jag tycker det är... Jag har ju spelat i flera klubbar, men det känns bra att komma tillbaka faktiskt. Men ni spelar ju i division 3. När kommer ni ta klivet upp till division 2? Efter den här säsongen. Men ja, efter den här säsongen, så känns det liksom som att ni, nu är det dags att ta klivet upp. Ja, jag känner att vi kan göra det om vi verkligen vill. Allihopa måste vilja bara. Vad är det som måste fungera då? Ja, att vi får in. Vi har lite svårt att få in bollarna. Men när vi väl har spräckt nollan, då kör vi liksom. Det tycker jag. Mm. Vad känner ni att ni liksom det starkaste i Kungsör? Vad är det, liksom den starkaste positionen, om man säger så? Vårt anfall. Vi är väldigt snabba uppåt. Styrka. Mm. Är det så ni vill spela innebandy? Snabb innebandy, eller hur? Givetvis. Mm. På onsdag så är det ju derby igen. Ni möter IBK Köping U. Hur känns det att möta dem igen? Jag tycker det känns bra. Börjar om från 0-0 så. Vad ska ni göra för att vinna över dem? Full fart i era mål. Men vad vet ni om dem? Ja, man kan väl nästan allting om varandra. Eftersom det är derby och så. Men förra matchen så lät vi dem gå lite för mycket. Men nu ska vi sätta stopp. Så det blir spännande. Vad tog ni om matchen då? 5-2. Ja, jag tror det blir
Det är lite svårt, de har ju lite att välja på. Så det, kan ju, det beror lite på. Jag vill inte säga något. Man måste säga ett resultat, nu har jag sagt det. Ja, 4-2 till oss. 4-2, okej. Till sist då, hur är Peter Skogsberg som tränare? Han är väldigt engagerad och tycker det är kul med innebandy. Så han försöker alltid göra sitt bästa och få ihop laget. Mm. Håller du med? Ja, jag håller med. Ja, men tack så mycket för att ni var med i Sportsnack och lycka till på i derbyt. Tack.